Med syntolkning så kan även jag som är blind ta del av det som händer på bioduken. Jag får veta vad det är för färger på saker, vad folk har på sig, hur de ser ut. Och jag får framförallt veta vad det är som händer när det är alldeles tyst i dialogen. Eller folk pratar, men bilden visar något helt annat. Syntolkning är en förutsättning för att även jag ska kunna ta del av en biofilm.